Hennemark gör det där starkt, håller undan. Ja, får iväg skottet också, jagar ju säsongens första mål faktiskt. Grans på blå linjen är den som styr och ställer där. Skickar in också, och det är ett bra läge för Hennemark. Och det blir spelvändning. Det är 2-1. Rossi Olsen får ett friläge. Och då är det 1-0 för gästerna. Då vänder de spel. Och då smäller det direkt. Kronholm. Och slarvar han i puckbehandlingen. Jan Mursak söker sitt första mål den här sessionen. Och det kommer inte där. Jag får agera på annat sätt istället. Här har en möjlighet om passningen nått fram mot den. Söderblom måste ett sorroförsök. Dessutom Lauritsen på bortre. Och in med pucken med en ganska svag vinkel och svårt för Olofsson att göra någonting där. Då kan det vända åt andra hållet. Det långa spelet för Nässén i friläge. I mål! De är obarmhärtiga i spelvändningarna, Frölunda. Elliot. Och så fint spelat och Niklas Lasu. Och landar den hos Vemmenborn. Till slut fram till Forsberg som med sig Backman. Kristoffer Forsberg testar. Det turen rätt ut också. Vileno. Han byter också. Söker sin första poäng och det kommer den. För Erik Engstrand är den som hittar rätt. Och sen kan sätta pucken i spel. Nej, vad fint detta är för här. 3-2 i alla fall. Max Friberg driver in. Grönund kommer i andra vågen. Men det är Joel Lundqvist som hittar rätt. När den där passningen gör ett sår genom Almeförsvaret. 11 mål i fjol. Inget så här långt från Olofssons klubba som kan få möjligheten här. Och det är nära. Lämnar över på Stefan Elliott. Framför där finns Raymond. Dessutom den här killen som är Alvarez. Långt anfall för gästerna. Pucken lös och då är... Oh, vilken plock! Räddning. Lars Wolden är där med handsken och stänger. Bygger han upp liksom yta åt sig själv. Och Linder tar sig upp i banan. Raymond ner djupt och så spelar de väldigt vackert. Och då kommer 4-1 och det är utdelning i powerplay. Ett utropstecken kring Frölunda när laget verkligen öppnar upp Malmöboxen. Ja, skjuter utifrån, fastnar i täcket. Istället Lauritsen. Oliver studsar in framför och Joel Lundqvist har med sig Friberg. Vad det går fort mot ställer de ner. Väldigt ensam Friberg. Övriga går på byte. Kolla Max Friberg och det är riktigt highlightsmål när han gör 5-1. Ensam. Hittar han på för någonting då? Ja, han kan ta in pucken. Avslutar vi ett klassmål av Joe Vileno i bortre krysset. Bara pang. Ja. Måste man säga. Spelar fjärde mest i Frölunda numer. Backen den rutinerade. Det är den fina skridskoåkningen som kan inkassera 3 poäng med sitt mall eller Frölunda idag när Max Friberg gör sin 4:e poäng den här matchen. 2 mål, 2 assist från Max Friberg.